Hej allihopa, jag sitter med min bästa vän Hanna. Japp. Jag vill säga best friend tag. Första frågan. Vad brukar ni göra på fritiden? Det är lite privat, men vi kan det. Vad brukar vi göra? När vi är tillsammans så brukar vi väl typ prata om Isaac Elliot. Det är vår största idol. Lyssna på musik. Lyssna på musik, äta, det är vår grej liksom. Ser ni? Men vi har kul, vi har det vi gillar. Vi har väl det normala tjejer gör, har kul. Och hångla med killar, alltså grovhångla riktigt. Med hand där bak i så fall. Hur ofta sover ni över? Vi sover inte över idag, nej. Nej, absolut inte. Oh, ja. Fy fan! Alltså... det blir bra. Men, alltså vi sov ganska ofta. Alltså innan var det typ varenda helg. Mm. Nu är det typ varannan, för vi bägge två har typ... Hon går på gymnasiet och jag går i åttan och jag har mycket att göra alltså. Gör det ettan? Japp. Vad använder mest modekläder? Mhm. Ja. Det är faktiskt Emelie. Bum, kika, bum, bum. Driver ni och med varandra ofta? Holy shit, yes. Holy balula. Alltid. Every time, every day, every minute. Every second. You gotta know. Oh. She's my driving. Nej, jag skulle bara... Bom, kika, bom, bom. Normala tjejer. Alltså, vi kan inte vara, vi kan inte vara älskling och sånt. Vi kan liksom, jag är bäver. I hate you, bäver. Hon är sköldpadda. Alltså, vi är små lilla sköldpadda. Titta på munnen i näsan. Ja, men, alltså, en sån där vattensköldpadda, en sån där. Ja, och jag blir liksom till en bäver. Fast hennes tänder börjar faktiskt bli raka, alltså. Kolla. Nej, skoj. Vem av er har haft det längsta förhållandet? Japp. Yep. Mitt längsta förhållande är väl 6 månader. Jaha. With a lovely guy, you know. Måste vara rädd om dem. Fast håll dem nära. Keep it. I era hjärtan, rakt in i era hjärtan. Ja, de ska bli nära, vet du. För det är jobbigt med lång distans. Men ja. Annars är det... Ja. Perfektion. Vill jag? Ja. Hur länge har ni känt varandra? Jag sa det innan i år. Ja, det är väl det. God, varför är ni så sjukt? Varför är ni så sjukt fina? Ja, vi ser vi. Ja, alltså vi föddes så, alltså vi har... Ja, det är någonting som händer mirakel. Brukar ni sitta och kolla på film och skratta åt roligt samtidigt? Ja. Vi satt på bio förra helgen. Det slutade inte bra för min hals. Jag satt en chips i halsen. Och vi skrattade något som inte ens var roligt. Vi såg Hunger Games. Det var vi gjorde. Vi såg Hunger Games. Och då började hon Effie. Hon saknade sina peruker. Det tyckte jag var väldigt roligt. Så ja. Tyckte ni det var roligt så var det bra. Men se Hunger Games, det rekommenderar jag asbra. Mm-hmm. Vad tycker ni om andra? Ja. Jag skojar bara. Klockan är ett. Hon har sagt så mycket. Alltså, jag hatar henne. Mm, jag hatar henne. Alltså, ja. Så mycket. Mm-hmm. Nej, ja. Det gör jag inte! Jag älskar denna jävlen. Vet du varför? För att jag kan! Vet du vad? Du stryper mig till döds. Säg det, ska mig. Säg det. Säg det. Ja, jag hatar dig. Nej, ska mig. Säg det. Säg det. Lysing fars dotter, säg. Lysing, vadå? Alltså, Okej, det ska vi faktiskt vara seriösa. Vad tycker du om mig? Hur många gånger... Okej, du väl... Du är knäpp, rolig, snäll och konstig och bäst. Ja. Och en till sak.
drar klissback. Ja! Hur många gånger har ni färgat håret sammanlagt? Sammanlagt som vi har färgat håret. Jag har väl gjort det 3 gånger. Ja. Och du? Oj, shit. Jag har färgat håret så länge. Jag är 17 snart. Jag vet inte. Kanske sammanlagt så 100-200. Jag vet inte. Va? Jag har färgat som ett asmycket. Det som jag är blond riktigt och detta är som jag färgat. För jag hade först, jag färgat mitt hår brunt, svart, blont, rött. Om och igen. Så ja, jag har färgat många gånger. Så sammanlagt är det typ 200... 152 är jag. 3, ja. Typ någonstans. Ja, tillsammans. Isak Elliot. Oh my god! Bomse, kanske. Bomse, Isak Elliot på sär. Vem har jag fått flest killar? Vem som har varit tillsammans med flest killar? Vem som får flest killar? Jag har varit tillsammans med flest killar, men hon får också lite killar. Alltså, du behöver inte vara snäll för min skull. Nej men alltså jag får mest profiler. Jag får bara, vill du se min kuk? Jag kan få riktiga killar, hon kan få mer sådana som inte finns. Sådana som, nej men alltså sådana som typ vill pussas och sånt. Hon får mer typ, hennes mina förhållande killar. Som hon hade, alltså han var jätteschysst. Han gjorde allting för henne. Alltså han typ städade åt henne. Han gjorde alltså, allt, han var min egen personliga slav. Alltså, nej men alltså han var riktigt schysst. Ja. Mm. Det var en chokladpudding. Ja, det gör vi. Nej. Tycker du? Just det, du tycker inte om chokladpudding eller chips eller... Du tycker inte om grädde jättemycket väl? Jo. Ja, det var något annat som jag inte tyckte om. Vad fan? Baka potatis. Just det, ja. Jipp. Vem började gilla Isak Elliot först? Ja. Ja, det är nog Emelie. Nej! Ja, sen, det var typ några, veckor efter så började jag gilla någon. Alltså jag gillade Isak Elliot sen i sommaren. Sommaren. Vår kompis Caroline, hon, hon började prata med honom och började säga att han fanns. Jag såg han först, alltså. Jag träffade Isak Elliot första gången på sommardag 2014. 18 juni, juli, var det. Så ja, sen efter det så har jag väl varit en Elliot here, som man säger. Kolla någon av er på One Tree Hill. Ja, ja jag har kollat igenom den för ett halvår sedan. Jag är kär i den. Ja, jag med. Vem tycker ni är snyggast? Lucas. Fast Nathan är snygg, fast Lucas är snyggare. Först Lucas, sen Nathan. Det är väl dem. Jag tycker Paul, sorry, men Dan, han är inte pappa riktigt, men Dan, han, jag tycker han är snygg. Men du menar Lukas pappa? Ja. Är du sjuk eller? Han är så söt. Det var inte, det var jo! Lukas pappa? Ja, och Nathan, ja. Han är sjuk söt, jag visar en bild, han är ganska söt faktiskt. Han är typ 50 år. Det är, han är 50, det blir hivet, han är okay, 40. 50. Men jag kan inte hjälpa, han ser bra ut. Fast han är ganska elak, så det är inte bra. Han är elak, ja. Jag har inte elak. Gillar någon av mig Justin Bieber? han har bra låtar, han ser snygg ut. Fast jag gillar honom, men jag är inte fan. Sorry, men ja. Hon har också parfymer av honom. Det är skit. Fast det är nog positivt. Ja. Yeah. In my heart. Ja, Justin Bieber. Ah, oh, my love. Hej, vad gillar ni mest? Defoe eller Isak Elliot? Alltså, Isak Elliot, för jag gillar inte Defoe. Jag gillar båda. Kolla. Där är min garderob. Kolla, Defoe på en sida, Isak på en och jag sitter. Så liksom, alltså jag vill inte säga det. Ja, alltså det är svårt att välja. Alla får liksom 4 stycken. Jag ser med en. Och Isak en. Jag älskar alla lika mycket, inte jag lika mycket på mig. Ja, ganska. Det var allt vi hade för idag. Ja. Hejdå! Hejdå! Ah!